välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Och idag ska vi lite skojsa som i förra videon jag la upp. Om ni inte har tittat på den, länka den i beskrivningen. Men så tänkte jag försöka drifta här igen. Med en annan bil den här gången. Jag tänkt. Ja. Ja. Jag hoppas att ni gillar videon. Ford Mustang, den ser ut liksom så här. Och det är inget ljud utanför. Lampan är igång, ja. Ser en sladda, lite sånt där, gött. Och som i förra videon, jag körde ju lite dåligt ut. Jag kör ju med tangentbord så att det... Alla bilar än så länge jag kört med i Modo. Thank you.
sitter så bra. Där har vi också en grej. Så, hoppas ni gillar den här videon. Och glöm inte att kommentera, prenumerera och tumma upp videon om ni har lust. Med det så ses vi nog i nästa video.